En tuff match, och det är verkligen en måste-match för båda lagen. Det är Gisör och det är AFC Eskilstuna. Det är matcher för att hålla sig kvar ovanför strecket och nå ett slutspel. Och sen är det kanske ett litet hopp mot en topp 4 för framförallt AFC. Det är Glenn och Blomman i match nummer 1. Och sen har vi då alltså Fågelgren och Lirex i match nummer 2. Det är en Blomman som spelade ruggigt bra. Glenn som har haft det lite tufft den här säsongen. Men 1-0 på det där tjusiga sättet av Blomman. Ja, det är jättesnyggt. Och så, som vi sett tidigare, Elastikon får skapa ytan och skottläget kommer och det är mål. Ja, Glenn ska försöka hitta någonting i alla fall. Det är halvväg nummer 2. Matchminut 60. Det är Ronaldo som tar skottet. Bra den i Donnarumma. Skulle kunna gått in för den var gröntajmad, men det blev stopp där. Och nu är det Blomman på det här sättet. Tänkte jag säga, skottet är ju bedrövligt. Till och med Glenn garvar av det. Men i minut 91 ska Blomman ha ett sista läge. Men så är det stopp. Och matchminut 1 mellan Blomman och Glenn slutar 1-0 till AFC och Blommans fördel. Och Lirexi ska bara bära hem detta mot en svårspelad Fågelgren. Du ser ju. Det var det för lägen. Det är mycket huller om buller. Och får ingen utdelning där. Men Fågelgren den här gången då, det är Ronaldo. Och det är målvaktsförflyttning och det är räddning. Ja, det är en räddning och det är Peter Käck såg ut som i målet till och med. Det är lite annorlunda faktiskt. Nu är det Lirexi på kanten igen. Ska han utöka ledningen för AFC? Bra spelat där. Passningarna som kommer som man kanske inte förväntar sig sitter perfekt. Det är bra timing. 2-0 nu för AFC. 1-0 för Lirexi. Fågelgren ger aldrig upp. Han har ett bra läge nu med Pelé och David utdelning också. Nu är han tillbaka i matchen. Fortfarande bara ett mål som skiljer dem. Ja, det är fina mål som vi bjuds på den här matchen. Mycket fina klapp-klapp-spelare. Ska se om det bjuds på lite mer här också. Ja, lägen fanns i alla fall när man kollar på ett J-Södra och AFC som spelar. Den där räddningen på mållinjen är helt otrolig. Och här kommer Fågelgren. Inget mål där heller. Det är väldigt mycket lägen just nu. Fortsatt AFC-ledning med 2-1. Lirexi letar hela tiden. Klockan är uppe på 81 just nu. Målet bör komma nu kan man tycka. Och det gör det. På det där fina sättet. Det är Lirexi med klapp-klapp-spelet där återigen. Mycket, mycket fina mål som Lirexi står för. Och ska det räcka till 3 poäng? Ja, det återstår att se. Ja, vi hör även Fågelgren som säger att det var snyggt. Det var bra gjort. Men Fågelgren så kommer hitta nätet. Det sista ni gör i matchen. Men trots det så vinner AFC och tar 3 poäng.